Gränser kan vara bra för vår integritet och för att vi inte ska skada varandra. Gränser kan också stänga ut och såra. Gränser kan skapas i människors huvud. Hur bryter vi ned de gränser som skapar rädsla och osäkerhet? Hur uppmuntrar varandra till att mötas med nyfikenhet? Vilka gränser har du byggt som hindrar dig att möta din nabo? Från denna hösten kan du och din klasse bli med in i den gränslösa reisen. Ett gratis läromedel. 16 memokort. 6 uppdrag. Äventyr. Min plats. Se på mig. Inspiration. Kärlighet. Omstart.